Därför att jag vill inleda med det som hände bara några dagar in på det nya året när förfärande bilder kablades ut över världen. Bilder på hur Kapitolium i Washington stormades av människor som vägrade acceptera grundbulten i en demokrati, nämligen ett legitimt valresultat. Trump-anhängare avbröt kongressens arbete. Man tvingade folkvalda att söka skydd. De angrep den amerikanska demokratin, påhejade av att president Trump fortsatte sprida lögnen om ett stulet val. Det här är en mörk stund för USA. Det är en mörk stund för det land som för så många symboliserar frihet och demokrati. Kongressen lyckades återsamlas och bekräfta valresultatet, vilket i sig visar institutionernas styrka. Men attacken förra veckan visade också att ett av världens starkaste demokratier kan skadas av polarisering, populism och extremism. Europa och Sverige behöver dra lärdomar av det här. Därför att också här finns det de som vill stänga våra öppna samhällen. Och Sverige är såklart inte USA, men ingen demokrati är för evigt solid. Så inte heller vi är immuna mot polarisering och undergrävande av trovärdighet. Inte heller det svenska folket. Ändå med stark tilltro till allt ifrån Skatteverket till domstolar är immuna. Vi har stora styrkor. Våra djupa rötter i folkrörelser, i grannsamverkan, vi har lokaltidningar, public service. Men inte ens med det i ryggen så är vi immuna mot splittring. Split mellan grupper kan få fäste också här. En falsk nyhet kan spridas som en sanning också här. Vetenskap och åsikter kan blandas också här. Ett faktiskt valresultat skulle kunna undergrävas också här i vårt kära land. Vi vet det här. Vi vet att det finns krafter som vill undergräva demokratin här. Det finns uppenbart rörelser som vill söndra den tillit som människor har till varandra och till Sverige. Och vi vet vikten av att stå på rätt sida av historien när det faktiskt gäller. Nu behöver vi leva efter det. Vi behöver se allvaret i vår nutid och se vår roll för vårt lands framtid. Och de partier som vi företräder tycker olika om mycket, men vi har ett gemensamt ansvar. Och det är att säkerställa att människor litar på vårt lands institutioner, på domstolarna, på valresultat och myndigheter. Och vi folkvalda, vi har ett gemensamt ansvar att hålla fast i att en sanning är en sanning. Att undvika att kasta lögner på våra motståndare bara för att få applåder från de egna leden. Vårt samhälle behöver vara så starkt att attacker på svensk demokrati misslyckas. Vår sammanhållning ska vara så stark att alla försök till splittring faller. Att värna svensk demokrati, det är en uppgift som alltid är större än våra åsiktsskillnader eller partisymboler. Det är vi skyldiga det svenska folket att slå vakt om.